Hon spelar loss pucken utanför vänstra cirkeln till Micke Renberg. Renberg då via Sargen bakom Ulrik Sundin, går in framför, men Berg har gjort mål! Mats Sundin gör 1-0 för Sverige! Efter 4:45, en drömöppning för Tre Kronor! En alldeles sagolik öppning för ishockeylandslaget Tre Kronor. 1-0, vilket tystar Hartwall efter 4:45. Efter Per-Johan Axelsson. Bra jobbet vid Sargen, men Korvo får upp pucken till Janne Minima backposition. Minima flickar mot mål, Sundin kommer, och med mål! Timo Sällene, 1-1. Timon är i högerbacksläge, Minima i vänsterbacksläge, Sällene framför kassen, liksom nu Peltonen. Här kommer Toivonen, öppna spel för Sällene ut till vänster, skjuter direkt, där i mål! Pucken i banan för Tommy Kallio, Jocken är med framför buren, 1:30 kvar av perioden. Kallio i mål! Herregud! En jättetavla av Tommy Salo! Och Tommy Kallio skjuter 3-1 från en omöjlig vinkel! Rintanen bryter in, skjuter Salo, räddar returen, måste undan! Finlanden har kommit på den igen, svenskarna träffar inte pucken, inte nu heller, backar, Finland mål! Ja, herregud! Timo Rintanen! Och det är 4-1 i Finland! Till Sällene. Sällene är in i vänstra tekniska cirkeln. Skjuter. Och mål! 5-1 för Finland! 5-1 till Finland! Tremålsskytt i sin 100-dag. Kamp på Sverige! Reducerar! Ett 5-2-mål för svenskarna efter 8-0-4. Forsberg glider in i cirkeln. Ställer inte Zetva in framför mål. Där kommer Dick Ternström och sparkar pucken. Den är farlig framför den finska kassen. Mål! Peter Forsberg trycker dit en backhand. Svenskarna igen, nu är det Höglund i alla fall i offensiv zon, Peter Nordström i Sarhund, spelar pucken, bra läge för svenskarna, där är Jörgen Jönsson sliter, han kommer ur vinkel, spelar i boll, Sverige, Jonas Höglund, reducerat till 5-4, vilken underbar passning av Jörgen Jönsson, Sverige är bara ett efter 17:20 andra, oh. Ni tystnade, oh. Forsberg långt ner i egen zon, kommer pucken nu över blå, nu över med röd, in i offensiv zon, något till vänster, håller pucken fortfarande, skrinar ner bakom buren, gör mål, köksvägen, Peter Forsberg gör ett grönt mål, Peter Forsberg gör ett grönt mål, han gör ett oerhört vackert ishockeymål, över hela rinken, åker runt och luggar ett helt finskt lag, lurar målvakten Nurminen och lägger in pucken köksvägen. Ett drömmål för Tre Kronor, ett drömmål för Peter Forsberg och Sverige är i fatt. Sverige når 5-5 efter 8:22. Sverige tekningen, men kan ju hålla pucken i zonen då, så ni skjuter för styrning, kommer i mål! I mål! Per-Johan Axelsson och Sverige gör 6-5. Det är fullständigt osannolikt det som händer i Helsingfors. Sverige har vänt mot Finland efter 15:06. Så styr Per-Johan Axelsson in Ronny Sundins avslut från distans. Ett löst skott, så himla löst som alla lösa kan vara. Men det räcker för Per-Johan Axelssons styrning går in mellan benen på Pasi Nurminen. Och Sverige har vänt och leder med 6-5. Det är fullständigt osannolikt, det kan nästan inte hända. Otroligt! 12 mot 5 efter en insats som bär bragdens stämpel och alla svenska spelare inklusive Tommy Salo åker in och omfamnar Mikael Tellqvist, en av många hjältar. Jag är fullständigt färdig, LG. Det som har hänt här i Helsingfors kunde inte hända. Det var omöjligt. Det är omöjligt. Först Salt Lake City och nu det här. Jag tror jag ger upp. Jag slutar med det här, Jansson. Det går inte att hålla på. Det går inte att hålla på. Det går alldeles utmärkt. Ja, jag fortsätter nu.